God morgon Sverige! Välkomna till ett nytt avsnitt av Lyssna på vanlig svenska. Där ni får chansen att lyssna på mitt babbel om allt mellan himmel och jord. Det är måndag. Det är rött ljus. Därför den röda fina nyansen i mitt ansikte. Klockan är 7:20 och det är ganska ljust ute, som ni kan se ändå. Ganska bra, jag behöver inte tända någon lampa i bilen i alla fall. Jag känner mig lite halvförkyld sådär, lite snuvig och lite ont i huvudet. Så hoppas bara att det försvinner under dagen och att det inte blir värre. För att just nu har varken jag eller min sambo Emma råd med att vara sjuka. Bokstavligt talat. När det gäller både såklart ekonomin, lön. Vi vill inte vara hemma och inte få lön. Ni vet, i Sverige så har vi ju en karensdag. Det betyder att första dagen vi är sjuka får vi ingen lön. Och sen får vi 80% av vår lön upp till en vecka. Och sen måste vi lämna läkarintyg om vi är sjuka längre. Så är det med den biten. Jag ska berätta en massa saker som har hänt i veckan, i helgen. Men först tänkte jag bara nämna kort om mitt sparande. Hur har det gått? Det är otroligt. Ända sedan vi började det här med att prata aktier. Och det var, jag tror det var, kan det vara sista veckan i augusti, första veckan i september eller någonting sånt. Jag visade, jag hade gått minus 900 kronor. Men efter det har det bara gått uppåt. Förra veckan visade jag och då hade jag gått plus 13 500. Och nu, måndag, är jag plus 16 700 ungefär. Så det har gått upp. Nu är jag dålig på att räkna matte, köra bil och prata samtidigt. Men det borde bli ungefär en 3-4 tusen kronor på en vecka som det har gått upp. Ni kan se totalt har jag sparat ihop 99 000 och jag har haft en utveckling på mitt sparande på 17%. Så 17% har mina pengar växt. Jag sparar i aktier och jag pratar mycket om att spara i aktier långsiktigt. Just nu, vad som händer är att marknaden är väldigt volatil. Volatil, det betyder att den är väldigt osäker. En dag kan det gå upp jättemycket, sen går den ner också jättemycket. Jag har haft sjuka hoppar. Så det är... Jag har ju investerat i amerikanska aktier. Så de har gått väldigt bra, men i torsdags och fredags gick det ner jättemycket. Jag var uppe på typ 18-19 000 plus, men det gick dåligt. Både torsdag och fredag speciellt var det jättesvaga siffror på börsen. Amerikanska börsen, det gick ner jättemycket. Men långsiktigt så är det, tror jag, att det är ett jättebra sparande. Jag funderar faktiskt på att göra en PowerPoint-film där jag visar hur man gör, hur man öppnar ett konto på Avanza. Jag sparar i Avanza, jag köper aktier i Avanza. Ni har länken under filmen. Och om ni använder den länken och öppnar ett konto och börjar spara 200 kronor i månaden, då får jag provision på det. Jag får 100 eller 150 kronor. Jag tror 150 kronor om ni öppnar ett konto och börjar spara. Så titta i beskrivningen under. Eller vänta på att jag gör en film där jag förklarar och ger... Jag ger aldrig tips.
jag vill inte att ni ska göra samma som jag, för att de här pengarna, jag kan förlora mycket av de här pengarna, och därför vill inte jag att andra ska göra som jag om det går dåligt. Det jag kan visa, jag kan visa, så här har jag gjort, och så får ni själv bestämma hur ni ska göra. Och jag kan visa varför det är bra att spara och vilka aktier, vilka fonder som passar när man börjar spara och inte vet så mycket om vilka aktier som är bra och hur det fungerar. Så skriv gärna i kommentatorsfältet om ni är intresserade av en sådan film där jag spelar in på dataskärm, visar exakt hur det ser ut till exempel i mina aktier och berättar mer och visar. Så jättebra, positivt, wow, vilken utveckling. 17 000 kronor på plus på, ja vad blir det, typ 3 månader nästan. Vad har hänt i mitt liv? Jo, helgen. Vad har hänt i helgen? Jo, vi kickade igång helgen med att jag tog en vaccinationsspruta i fredags efter jobb. Där jag tog en vaccin mot årets influensa. Influensa är ju en sjukdom som är det är en säsongssjukdom som brukar komma varje höst och vinter. Och vad händer? Man får influensa, man kan få hög feber, man kan få att man kräks, man kan få diarré, man kan få många otrevliga symptom. Så jag har tagit ett vaccin, och det betyder inte att jag är 100% säker nu att jag inte blir sjuk, men kanske om jag får influensa så blir jag inte så sjuk. Det kanske blir som en vanlig förkylning istället för allt det här otrevliga. Jag betalade 480 kronor för den här sprutan. Jag tänker att det är värt det. Tänk också om jag skulle bli sjuk och inte kan jobba. Då har jag sparat in de här pengarna mycket mer än 480 kronor. Om jag skulle bli sjuk och inte få lön, tänker jag. Men man kan känna sig lite så här febrig 1-2 dagar efter sprutan. Man kan få lite så här ont i halsen, ont i musklerna. Och det är det jag inte vet om jag har fått från vaccinet nu eller om jag börjar bli förkyld. Det rinner till och med lite från min näsa nu. Men ja. Och i lördags, vad gjorde vi då? Jo, min kära sambo Emma fick för sig att dra ut allt julpyssel. Och vi har ganska mycket julpyssel. När jag och Emma flyttade ihop, då hade jag mitt julpyssel. Och det var massa olika färger. Det matchade inte så mycket. Det var liksom... Men jag tyckte det var fint. Men Emma älskar julen. Och hon har väldigt mycket julpynt. Pynt, det är samma som dekoration. Att dekorera. Och man brukar säga att man julpyntar. Det betyder att man sätter fram juliga saker hemma. Och det kan vara då julgran. Man kan ha en riktig julgran. Alltså köpa ett riktigt träd. Man kan hugga själv eller kan man köpa. Problemet med en riktig julgran är att den barrar som tusan. Barra, det är... På julgranen så heter de... Julgranar har inga blad utan de har barr. Det är sådana små gröna... Ser ut som nålar nästan. Och efter 2 veckor ungefär, då börjar de här barren att ramla av. Och då betyder det... Då säger man att julgranen barrar och det blir kaos hemma. Eller hur? Det blir fullt med sådana på golvet. Så vi har en plastgran. En plastgran som vi plockar fram. Och sen hänger vi då dels en julslinga
inte en ljusslinga runt granen, alltså ljus. Vi har en stjärna längst upp i toppen och sen så hänger vi då julgranskulor och kanske olika rosetter och målade kottar och olika dekorationer för julgranen. Och vi har som tradition i familjen också att vi åker till Vellingeblomman som är en stor egentligen blomsteraffär, men där de har en massa julpyssel och julpynt. Och så väljer alla i familjen varsin julkula. Och så skriver man namnet så att man köper en ny kula, varsin ny kula varje år. Och jag försöker alltid titta efter kulor som har röd färg. För att jag tycker att röd färg är väldigt julig. En julig färg. Men Emma hatar röda saker. Så vi har inte så mycket rött hemma. Men jag har fått igenom lite att ha röda kuddar i soffan till exempel. Och där är någon tomte som vi har satt ut nu som har någon röd mössa på sig. Ja, så att jag är nöjd. Vi har också hängt upp en massa julstjärnor. Ni vet de här, en stjärna som man hänger i fönsterna. Som blev jättefina faktiskt. De tänder man på kvällen. Samma med julgranen tänder man på kvällen. Och det är jättemysigt. Och man kan också tända levande ljus. Problemet då med julgranen och de här julkulorna är att Livli försöker dra ner de här julkulorna hela tiden. Och ja, vi har inte riktigt kommit på en bra lösning för det. Men vi får se. Det är en julgranskula som har gått i sönder faktiskt. De är av glas, så när de går i sönder så blir det 1000 bitar. Och Hailey, hon har fått sin egen lilla gran inne på sitt rum. Den är väl så här kanske. Och den har hon då fått pynta med små kulor och så. Men självklart vill ju hon ha de fina kulorna som vi har i den stora granen. Så hon har varit ute och snyltat, stjält. Alltså det är olika verb. Sno, det är lite slang för stjäla. Ni vet tjuvar, många säger att man tjuvar någonting, men det heter att man stjäl. Stjäla heter det när man är en tjuv och tar någonting. Så hon är ute och stjäl olika julgrans dekorationer som julkulor och så. Och tar in till sitt rum och hänger på sin egen julgran. Ja, och det gjorde vi då halva lördagen. Och sen så var vi bjudna till Emmas mormor och morfar som hade kalkonmiddag. Och det är också lite tradition. Nu har vi varit på 2 kalkonmiddagar på kort tid. Vi var hemma hos min syster och firade lite min pappas födelsedag och fars dag. Och sen nu var vi då bjudna hem till Emmas mormor och morfar. Som för övrigt, jag tror hennes morfar är 85 eller 86 och hennes mormor är 84 tror jag. Och jag lovar, om ni ser dem så tror ni att de är max 72-73 år. De är otroligt pigga och fräscha för sin ålder. Helt otroligt att de är så gamla, men de känns så unga. Fantastiskt. Ja, så vi var där i lördags kväll och sen igår söndag då pyntade vi mer på morgonen och sen körde jag med Livli till min kompis Dennis som bor i Malmö. Han är också lärare, han jobbar som mattelärare och fysiklärare.
Så jag tog med Livli och vi körde till Malmö och där åkte vi och åt på restaurang. Dennis, jag och Livli, och sen åkte vi hem och fikade i hans lägenhet. Och sen, och satt där och snackade hela dagen. Och sen var jag nog hemma klockan 6. Ja, och då lekte vi lite med barnen. 1,5 timme. Och sen så nattade vi barnen. Och en annan sak som händer just nu i vår familj. Det blir väldigt mycket privat här som jag berättar. Men jag tror att det är okej att jag är lite privat. Men vi har ju då att Hailey försöker bli blöjfri på natten. Okej, hon har ingen blöja på dagen. Men på natten så är det så att hon fortfarande kissar i sängen. Och vi har köpt ett speciellt alarm. Vi har köpt ett alarm där är speciella trosor. Och så fort hon börjar kissa så börjar ett alarm. Okej, för att hon ska träna att hon, nu kissar jag måste på toaletten och så. Så just nu ser det ut så att Emma och Hailey sover i ett sovrum och så sover jag och Livli i ett annat sovrum. Så det är väldigt lite sömn just nu för alla i familjen skulle jag vilja säga. Men vi hjälps åt, vi stöttar varandra. Så får vi se hur länge vi behöver jobba med det här larmet. Det var lite vad som har hänt i veckan, eller mer vad som har hänt i helgen, för under veckan så jobbar jag ju. Ni får jättegärna skriva frågor till mig om det är någonting som ni vill att jag ska prata om. Om ni tycker det här med att göra en film där jag visar hur man öppnar ett konto, hur man sätter in pengar och vilka fonder som är bra för nybörjare, så gör jag jättegärna det. Har ni andra frågor, någonting mer jag ska prata om nu? Idag har jag ju pratat lite om julfiran, julpyssel, lite om karensdagar när man är sjuk, vad som händer, att man inte får pengar första dagen och så. Men har ni fler idéer? Skriv gärna. Jag läser alla kommentarerna. Jag är framme på jobbet nu. Jag har babblat i 18 minuter snart. Och jag önskar alla en underbar vecka. Ta hand om er. Och så ses vi i nästa vlogg. Ciao!